när vi har börjat planera att du skulle komma, var det inte så där jättemånga människor som jag pratade med som kände igen vem Björn Stigson är. Men när jag sen sa, känner du till rockgruppen Leviticus? Ja, men det är klart det vill. I det här programmet får du vara med på en resa i människors liv. Genom att ta våra gäster och köra en sväng i spännande bilar så söker vi efter vändpunkten och bränslet som får människor att gå de där extra milen. Jag heter Per Åkvist. Det här är I framsätet. Nu kör vi! Ja, så där ja. Då har jag sadlat om till ett annat åk här och lånat upp en Cadillac Eldorado, en 76a. Det här är en riktig klassiker. Nu ska jag åka och hämta Björn Stigson, en hårdrockare från Västergötland. Känd ifrån bandet Leviticus och XT. Björn har fått betyda mycket för många människor och har faktiskt genom sin tjänst och sin musikgåva fått leda många människor till tro. Jag heter Björn Stigson, gift med Ann-Louise. Jag är musiker och jag är kristen sedan lite drygt 40 år tillbaka och har arbetat med kristen musik, speciellt hårdrock, i många, många, många år. Min pappa var en duktig musiker. Jag är egentligen uppvuxen när pappa var borta och spelade helger och onsdagar. Han hade ju sina band. Men jag är inte uppvuxen, jag är kristet igen. Och då växer du upp och kommer i tonåren i 60-talet? Ja, precis. Jag kommer ju då när Beatles slår igenom hela den neran. Musiken växer inom mig och alltihop här. Min resa börjar väl egentligen med musik. Jag är uppvuxen i ett musikaliskt hem. Min pappa var musiker och jag började spela gitarr när jag var 12-13. Och sen hade man ju massa band och man hade ju idoler som Beatles och Jimi Hendrix och så. Deep Purple var det. Så där började jag spela en band. Sedan kan man säga så här att jag hade väl en barnatro på den tiden, men jag var ju inte kristen, var inte frälst, utan den riktiga resan som började, den började ju sen 79 exakt, när jag var 28 år då när jag fick möta Jesus som min frälsare. Ja, när man fortsätter väl fasta och grejer, men jag hade ju familj också, så att saker och ting började förändra sig. Min fru började gå på tältmöte. Okej. Som heter, din fru heter? Ann-Louise. Ann-Louise. Ja. Vad går på tältmöte? Ja, precis. Och jag gillar väl inte det. Även om jag hade den här tron jag sa, så ville jag inte bli religiös, som jag sa till henne. Men hon gjorde det och blev förändrad. Och sen så kom jag och följde med också till det. Okay. Jag bidrog senare då, det här var våren 89 sen, som jag gjorde ett av. Jag fick möta Jesus markant hemma i vardagsrummet en kväll. När jag satt faktiskt och drack lite grann och sådär, men då kom... Du följde med din fru på tältmöte, ja. Men så fick du möta Jesus i hemmet. Ja, det när du sitter och dricker öl. Ja. Okej. Okay. Berätta, det måste du berätta. Ja, det är lite kul. I och för sig så kände jag ju en stor närvaro på de här mötena utav Gud. Det gjorde jag ju. Mm. Sen följde det ju med mig hem. Nej, men det känns helt plötsligt som hela rummet blev mörkt på något sätt. Och jag vart rädd. Så att, och där kände jag, nej, jag gick ner på knäna och lät Jesus komma in i mitt liv.
förändrade hela tiden och ett ljusgren kom in och jag gick och hällde ut det som var kvar ur flaskan. Jag har ju festat och rökt hasch och sånt där mycket under senare tonår och där. Men jag blev helt löst och fri ifrån hela den biten då. Den. Och där började den riktiga resan sen tillsammans med Jesus. Alltså jag fick ju en väldigt sådär hunger att börja och läsa Bibel och läsa kristna böcker. Och vi var ett litet gäng, en liten bönegrupp kom in i... Dels var väl kanske en pastor och hans fru som började och uppmuntra mig faktiskt lite grann där, bara när det gäller musiken också. För jag har ju alltid hållit på och skrivit låtar om mina bandspelare och sånt där. Det har vi haft. Va? Kan man säga att Gud kanske hade en uppgift för ditt liv? Ja, jag tror det. Att det var ju någonting som blev markant då när vi döpte oss sen ett tag efter. Vi ville döpa oss. Det gjorde vi. Både jag och min fru och min pappa var med och döpte sig också då, fast han varit frälst i många år. Då. Mm. Och då kände jag, och jag fick även ett tilltal när de äldste la händerna på mig. Det var på ett ställe som kände ju egentligen inte mig där eller att Gud använde mig genom musiken. Och fick den här längtan att nå ut till människor. Just det, och det var efter denna händelse som det börjar hända saker i livet då, ja. Med banderna och ja. Som vi konstaterar, Björn Stigson är inte så känd, men däremot Leviticus. Ja. Och det här är vad jag vill prata om. Det här känns så viktigt. Ja. Att tjäna Gud med musiken, och då snackar vi inte om liksom lite gitarrspel i strängmusiken, utan vi talar om tung hårdrocksmusik. Eller hur? Absolut. Det var ju den musiken som vi hade och jag hade då liksom. Det var naturligt för mig och när jag skulle prata med mina kompisar eller då jag kände att det var genom den musiken. Och då undrar jag då, för att vad sa kyrkan och den etablerade kristenheten när ni kom med hårdrocksmusik in i kyrkan? Vad säger de då? Nej, det var ju... Det var mycket romanskri faktiskt. Och det var mycket... Skickade tillbaka affischer och såna här grejer. Och vi fick brev att vi tjänar Satan. Och... Det var sånt. Men sen fanns det ju de som verkligen kände liksom att det var rätt när vi gjorde det. Får jag fråga, hur tar man... När du vill då betjäna Gud och du vill betjäna kyrkan... och även utanför kyrkan med din musik, men kyrkan då inte tar emot. Hur känns det? Hur upplever du det? Ja, det känns ju ganska tufft ibland att göra. I början så när man var härligt frälst och hänvittad så börjar man ju, blir man ju väldigt förvånad egentligen. Väldigt förvånad. För vad jag hör, så hör jag ni ropar ut namnet Jesus. Och det är det som brinner i hjärtat. Ja, det är det. Det är ju namnet som är över alla andra namn. Jo, men vi hade ju spelningarna som en gång. Och vi var ju, spelade ju runt omkring i Sverige på olika ställen. Då, allt på det, ja, många små ställen. Jag brukar säga att vi har spelat i varenda mjölkebo i Sverige. Men 1982 kom den första skivan. På 1983, första albumet, de var ju på svenska, och Miroy körde på svenska. Men sen var det ett amerikanskt bolag som fick tag på den här Jag ska segra skivan. De ville göra en engelsk version, och det gjorde vi då så att den kom 84. Då började vi också vara ute i Europa, i England och spela och nå mängder med människor. Det gjorde vi. De sista 5 åren på 80-talet här fram till 90 så reste vi väldigt mycket utomlands, gjorde vi. Både Europa, USA, var en sväng i Australien också. Vad som är skönt är ju än idag att man hör vittnesbörd att den där, då kanske jag blir frälst när jag hörde låten, eller det betydde mycket för mig eller vissa verser. Det är ju rätt långt efter jag fick en som skrev på ett Messenger, en kille som han skrev på Messenger till mig, skrev han.
att för 30 år sedan var ni i Karlskoga och spelade och då ville du att jag skulle bli frälst och ville be för mig. Men det var inte bogen, men nu var han där. Det är ju ett spännande liksom att jag kan hålla kvar sådana saker, även idag då va. Så jag tror det är liksom att musiken överhuvudtaget, inte bara hårdrock utan all musik som vi kan nå ut till alla människor. Och är den fylld, tror jag liksom, med mycket av Guds närvaro, Guds ande, Guds ord, så påverkar den människor till att söka Gud och bli frälst. Även hela det upprättade. Jag har sett det i mitt liv och hört det, så att jag är övertygad om det. Om vi backar tillbaka lite i tiden, när du som ung grabb, om du skulle kunna ge ett råd till han som är där mitt inne i musiken, mitt inne i tjänsten för Gud, vad skulle du vilja säga till Björn då? Det viktigaste tycker jag, det är liksom att man kommer och får möta Jesus i livet och få använda de gåvor som man har fått. Det kan ju vara musik, det behöver inte vara musik, det kan ju vara konst, det kan ju vara andra saker också. Va? Just det. Jag kan bygga ett eget hus, va? Ja. Det kan jag göra. Men när Gud bygger huset, då blir det kraft till det också. Ja, ja. Okej, okay. Fråga nummer två. Jag vet och förstår, och det är inte så lätt att gå ut i den tjänsten. Men det finns människor runt omkring dig i din närhet som vill... De är positiva, de vill hjälpa. Kan du ge något råd till dem? Ja, nej, men jag tycker så här att när man har eller ser i en församling någon som har gåvan till exempel att spela och det är ärligt och alltihopa, och då tycker jag att församlingen är ju till väldigt hjälp till att stå fast i bön, uppmuntra och inte som när jag var ung och med musiken så var det mycket negativt då. Men de här människorna som har den här gåvan och är kanske i församlingen eller någonting, uppmuntra dem och stötta dem. För det finns så mycket duktiga musiker, nu pratar jag mycket musik eftersom jag håller på med. Jättemycket duktiga musiker och en del har blivit sårade och då ger mig väldigt, väldigt ledsen när jag tänker på det egentligen. För att Gud har en kallelse över deras liv. Om du har människor som har sett och lyssnat på oss här idag, som känner igen sig i din situation, vad skulle du vilja ge dem för något råd? Mm. Ja, jag skulle vilja ge det rådet att sök Gud. Du som lyssnar på det här och är musiker och känner kallelsen, du är värdefull in i Guds rike. Så jag vill bara uppmana dig att stå på dig, sök Gud i detta. Ja, du som tittar och har tänkt en lång tid, sökt en lång tid, så skulle jag vilja be en frälsningsbön med dig. Enkelt, men ändå att vi vänder oss till Jesus. För Jesus är den som kan förändra. Han har förändrat mitt liv och han förändrar ditt liv. Så be gärna efter mig. Vi tackar dig Jesus för att vi får komma till dig idag. Och att du överlämnar våra liv helt i dina händer. Vi tackar dig Jesus för att vi får komma med alla våra synder och skulder, för att du har redan tagit det här på korset när du dog och uppstod och att du har förlåtit oss allt. Tack ifrån och med den här dagen, den här stunden, så är det du som är Herre Jesus i våra liv. När du ber den här lilla enkla bönen, ja då börjar någonting helt nytt i ditt liv. Det är viktigt att du lär känna Gud. Om du inte har en bibel så vill jag ge dig en. Gå online på himlentv7.se .se/Jesus. Nästa vecka är jag tillbaka med en ny och spännande gäst. Häng med!